Gunilla av Halmstad, det var ditt artistnamn. Ja. Vem gav dig det? Stig Lommer på ABC-teatern i Köpenhamn. Ah, Stig Lommer. Ja. Det är kanske inte ett namn som alla har ett förhållande till idag, men det var alltså Danmarks stora, stora revykung. Ja, just det. Han var verksam från 30-talet långt in på 60-talet. Ja. Han har lite kopplingar till svensk nöjeshistoria också. Han samarbetar en del med Pavel Ramel på Knäpp upp. Jag tror de bytte föreställningar lite grann. Jaha. Och sen var det också så under andra världskriget när Danmark var ockuperat, så var det utegångsförbud på kvällarna. Så då fick han spela revy klockan 7 på morgonen. Vilket ju är udda, men han fick ju fullsatta hus varenda morgon. Och detta inspirerade Hasse och Tage att göra lunchrevy på Berns 1979. Ja, det visste jag inte. Under dubbeljöken, mellan 12 och 1 fick de folk att faktiskt gå ut och roa sig på lunchen. Så Stig Lommer har haft lite inflytande även här, men i Danmark var han ju oerhört känd. Ja, det var han. Han lanserade sådana som Dirk Passer. Ja, då honom träffade jag. Jaså? Ja, då. Hur var Dirk Passer? Det är svårt att säga eftersom han aldrig var nykter. Nej, så att han var full kan man... Ja, han var full. Han drack något som heter hyl och jag vet inte riktigt vad det var för någonting. Hyl? Hyl, jag kallade dem det. Aha. Det var små, jättestarka drinkar. Dirk Passer var Danmarks ojämförligt största komiker. Han var liksom deras Martin Ljung eller deras Carl Gustav Lindstedt eller så här. Dog inte han mitt under en föreställning? Jo, det låter bekant. Han dog med stövlarna på. Ja, just det. Men hade du mycket med Stig Lommer och Dirk Passer att göra? Stig Lommer jobbade jag i två revyer. Första revyn var sån här natt i ned. Det var någonting i stil med i Paris, vad heter det? Crazy Horse i Paris. Så vi var tre stripper och så var det Mats Bar. Och Truxa var med. Ah, tankekonstnären, tankeläsaren. Ja, just det. Och... Sen så var jag med i en annan revy också, men då var jag så kallad Lommerpie. Det var alltså, man var nummerflicka i stort sett. Ja, just det. Men Lommerpie, det var ett begrepp i Danmark. Han lanserade varje år nya söta flickor, nya dejliga pior. Ja, det gjorde han. Så det var jag med. Men man tjänade ju ingenting där. Det var liksom nästan gratis jobb. Jaha. Du fick betalt med den stora äran att få vara en... Ja, jag fick väl så jag kunde äta och bo. Jag bodde ju på ett litet hotell, Webers hotell, men ja, det räckte väl till det, sen var det inte mer.